Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Då så, varsågod åklagaren. Tack. Ja, Noah, skulle du vilja börja med att berätta vart du befann dig i den här korsningen på den här platsen? Ja, jag satt, jag tror ganska mycket i mitten av människorna som satt på vägen. Och hur agerade du? Ja, jag satt egentligen bara. Jag hade inga attiraljer eller någon lim eller sådär, men jag satt där på platsen. Vad var syftet med att sitta på platsen? Syftet är ju att visa på hur vi måste agera i den här klimatkrisen. Och när alla andra saker har liksom fallerat så är det civil olydnad som finns kvar i stort sett. Och jag inledningsvis sa ju här, eller sa framställningsvis, att polisen ska ha uppmanat om att personerna som befann sig på platsen skulle flytta på sig. Var det någonting du uppmärksammade? Ja, och det sa jag också till under förhöret på platsen. Ja. Att jag, det hörde jag. Flyttade du på dig efter att de sa? Nej, utan jag satt kvar. Okay. Varför flyttade du inte på dig? För att det handlar ju om disruption, och det handlar ju om att sätta ljus på de här väldigt viktiga frågorna. Och därför så gör man så här. Det är liksom, ja, har man gjort i civil olydnad under många, många år. Så det... Vad blev konsekvensen av, för andra då som inte deltog i den här demonstrationen, av att ni valde, eller att du valde att sätta dig på den här platsen tillsammans med andra? Ja, det blev nog under det tillfället köer till exempel. Liknande. Okej. Jag tror att jag är ny där faktiskt, tack. Advokat Björstrand, varsågod. Ja, tack. Vill du förklara lite varför går du in och gör en sån här sak nu? Ja, för mig så är det att om man sätter sig in i klimatkrisen och de här frågorna så blir man ju först förskräckt, och sen inser man att vi måste göra någonting åt det här. Och jag har ju både lagt tid som politiker i mitt liv. Jag har också lagt tid i olika miljöorganisationer och försökt påverka och göra allt jag kan. Och civil olydnad är ju liksom den sista utvägen på något sätt. Att försöka få politikerna framförallt att agera i frågan. Hur kommer det sig att du tycker att det är nu man ska ta till den sista utvägen? Ja, alltså det har ju länge varit, jag har hållit på med det här 20 år alltså, och det har ju länge varit kritiskt läge, och det blir ju bara värre och värre i stort sett, och forskningen bekräftar hela tiden sina egna förutsägelser, och det är liksom som Antonio Guterres säger, code red för mänskligheten just nu, och vi måste göra allt vi kan. Och hur tänker du att det ska påverka liksom? Alltså disruption är ju en form som får såna här frågor att komma upp på agendan i samhället och få folk att börja diskutera det. Och det är därför vi gör det liksom, för att få en påverkan. Och det är inte bara media utan också bara människor som är på plats eller som är hör talas om vad vi gör. Och så. Är det något annat du vill säga till rätten? Nej, det känns bra. Mycket har kommit fram. Du kan få tillfälle sen också efter slutanförandet om det är något som du vill lägga till då. Men då ska vi bara notera när det gäller dina personliga förhållanden, Noah. Slå mig så hårt du vill.
Jag såg sånt i barndomen som gjorde mig till den jag är. Som att om du behandlar mig illa så tycker jag om dig mer. I mitt hjärta finns namnen på alla vänner som valde fel väg. Jag sköljer min strupe, det tar på min kropp, tar på mitt psyke. Och de som ser det och är goda mot mig skjuter jag ifrån mig. Är det något krig och boxning lärt mig? Om du är vän med alla är du inte vän med dig själv.